Hello, TikToken och allas andra sociala medier faktiskt. Vi ska nu presentera vårt fetaste event någonsin. Vi har blivit inbjudna till att... Ja, vad är det vi ska göra? 24 timmars event på Kungens gästgiveri där det sägs vara väldigt hemsökt. Och vi kommer ha med oss Mara Paranormal. Precis. Mm. Och Sörmlands Ghost Hunters Sweden. De kommer också vara med. Mm. Vi kommer även ha ett medium med oss. Ulrika Vagerborn. Så underbar och jätteduktig. Som för övrigt har varit med i vår podcast Lejonpodden. Så att det är en, ska man säga att det är en 24 timmars lockdown är det. Där ni kan använda er och faktiskt vara med. Mm. För en billig peng, få boende och få mat och frukost. Ja, och middag och spökjakt och en jävla massa häftiga grejer måste jag säga. Vi har väl pratat en del om vårt mediala spektrum. Mm. Och jag har väl liksom velat att det ska bli jävligt coolt. Ja, precis. För jag har aldrig varit med om någonting sånt här förut. Nej, inte jag. Nej, det har jag faktiskt inte. Och tänkte dig att få kombinera vår kärlek, vår musik med att få tillbringa en hel dag tillsammans med dessa begåvade, underbara människor. Precis. Så att ni kan gå in och boka och då går ni in och så klickar ni här nere. Och då anmäler ni er till maranparanormal@gmail.com. Så skickar ni ett mejl dit och skriver att ni vill komma och sådär. Så kommer ni få prisuppgifter, ni kommer få mer information och så vidare. Och som gammal kungensbor kan jag ju säga så här. Mm. Det här vill ni inte missa. För jag har bott på kungens gästgiveri. Det är kungens vandrarhem. Something isn't right there. Nej, precis. Nej. Så att det här ska vi ta reda på vad fan det är. Så att jag är sjukt taggad. Det är jag också. Jag är jättetaggad. Och jag vet att vi kommer fånga massa saker garanterat i alla fall på videoupptag, alltså ljudinspelningar i alla fall. Mm. Jag hoppas på det. Vi hoppas på det. Ja. Precis. Så var med och delta med oss och få en helt oförglömlig natt. Ja. Ja. Det är väl inte svårare så. Nej. Fixa din mest obehagliga julklapp nu. Precis. Gå in och boka. Ghost you later. Puss och kram till TikToken och alla sociala medier.